alla behöver retorik. Vilket yrke man än tänker sig. Lärare. Advokat. Präst. Polis. Stand-up-komiker. Läkare. Manusförfattare. Politiker. Talskrivare. Retorik är att välja språk konstruktivt. Man kan rent av säga att retorik ur en infallsvinkel är konsten att välja språk konstruktivt. Varför måste vi hålla på att rösta om igen var fjärde år? Räcker inte med att vi har röstat en gång? Nej. Eftersom frågan under diskussion kan vara på annat sätt. Därför måste vi försöka göra det svagaste argumentet till det starkaste och det starkaste till det svagaste. Och därför är retorik en djupt etisk disciplin som handlar om hur vi ska välja. Hur vi ska välja språk och vilken betydelse våra språkval får för vår verklighetsuppfattning. Och ansvaret för det här språkvalet och hur vi ska kunna välja språk, både när vi är sändare, talare eller skribenter, hur vi ska kunna välja så konstruktivt och när vi är mottagare, när vi läser eller lyssnar. Hur ska vi förhålla oss till språkvalen? Och hur påverkar språkvalen vår verklighetsuppfattning? Det är i grunden vad retorik handlar om. Och sen att vi har himla kul med alla roliga övningar som vi gör, det är en annan sak. Hej då!